förslag godkänns dessa. Svaret är ja. Socialförsäkringsutskottets betänkande 17, ekonomisk familjepolitik. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, föräldraförsäkring. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 2 av Julia Kronlid med flera SD, dels till reservation 3 av Katarina Deremar C. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2, bifalls reservation 3. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Oskar Sjöstedt begär votering. Kammaren då fastställer motförslag i huvudvoteringen. Bifalls reservation 2, reservation 3. Kammaren bifaller reservation 2, men Martina Johansson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 2 av Julia Kronlid SD som motförslag i huvudvoteringen om socialförsäkringsutskottets betänkande 17.1. Rösta nej för reservation 3 av Katarina Deremar C som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 2, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 10 ja, 5 nej och 41 avstår. Kammaren har utsett reservation 2 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Rösta nej för bifall till reservation 2 av Julia Kronlid SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 24 ja, 10 nej och 22 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 2, föräldrapenning. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 6 av Julia Kronlid med flera SD, KD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 6. Jag finner kammaren bifallit utskottet, men Bo Broman begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Rösta nej för bifall till reservation 6 av Julia Kronlid med flera SD, KD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 6. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 43 ja och 13 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 4, föräldraförsäkring och företagare. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 8 av Maria Malmö Stenergard med flera MC. Dels till reservation 9 av Ida Gabrielsson, V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 8, reservation 9. Kammaren har bifallit utskottet, men Martina Johansson begär votering. Kammaren har då fastställa motförslag i huvudvotering. Bifalls reservation 8, reservation 9. Kammaren bifaller reservation 8, men Karin Rågsjö begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 8 av Maria Malmö Stenegard med flera MC som motförslag i huvudvoteringen om punkt 4. Rösta nej för reservation 9 av Ida Gabrielsson V som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 8, nej för reservation 9. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 16 ja, 5 nej och 35 avstår. Kammaren har utsett reservation 8 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Rösta nej för bifall till reservation 8 av Maria Malmö Stenegard med flera MC. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 8. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 35 ja, 16 nej och 5 avstår. Kammaren har... Vilken var vi på? Reservation 8. Kammaren utsett reservation 8 till motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Nej, det var fel. Det är klart. Kammaren har utsett utskottets förslag. Ja. Tack för det. Det var en lång votering för mig. Då går vi till punkt 9. Omvårdnadsbidrag och merkostnadsersättning. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 19 av Bengt Eliasson, L. Bifalls utskottet, bifalls reservation 19. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Gulan Avci begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 9. Rösta nej för bifall till reservation 19 av Bengt Eliasson, L. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 19. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 40 ja, 3 nej och 13 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottet.